Då ska vi se. Vilken eller vilka av följande funktioner har en graf som är en rät linje? Och En rät linje då ska jag gå att skriva på det här sättet y är lika med kx plus m eller skriva det på y är lika med m plus kx. Så vi ska se vilka linjer då som, jag kan, eller vilka av de här som jag kan skriva som rätta linjer. då. Eller som är räta linjer. De här um, funktionerna som innehåller x kvadrattermer de är inte räta linjer därför att x har ju grad 1. Det finns inget x i kvadrat. Så den där, den går bort. Så den där kan vi stryka bort. Den är inte aktuell. Okej, okay, då tar vi nästa och ser. Här har jag y är lika med 5 minus 2x. Här har jag alltså skrivit på den här formen M-värdet först, det är femman. Och K-värdet är minus 2. Så det här är en rät linje. Den här är också en rät linje. y är lika med 5. Därför här är k-värdet 0. Så då försvinner hela den här termen. Och det spelar ingen roll om jag skriver den så eller så. Det blir bara ett m-värde kvar. Så det där är en rät linje. Och den här nästa, y är lika med x. Här har vi att m-värdet är 0. Så vi har ett k-värde som är 1. Så x det är detsamma som att skriva 1x med ett m-värde som är 0. Och då skriver man inte ut m-värdet. Så det här är också en rät linje. Sen har vi nästa, 3x plus 1. Och det är en rät linje som är skriven på den här formen. K-värdet är 3 och m-värdet är 1. Så det är en rät linje och sen då här x halva. Det där kan vi skriva om. y är lika med x halva. Någonting delat med 2 är samma sak som att multiplicera med 0,5. Så x genom 2 kan vi skriva som 0,5 multiplicerat med x. Och Det här är ju en rät linje på samma sätt som det där är en rät linje. Så den här ska vi också markera. Så svaret här det är ju att alla förutom den här som jag hade här som var y är lika med x i kvadrat är räta linjer. Så det är en rät linje, det är en rät linje, det, det och det.